igen. Och rör jag dig, vill du vara med mig? Jag vill komma helt in till dig, för att veta vad du vill mig. Ställa svara mig. Svara mig. Han tystnade när maten kom. Hon blev lite nervös. Han söker något att prata om, men svamlar oförlöst. Vilket underbart väder, hur ofta går du hit? Han vet vart han vill komma, men går vill på vägen dit. Hör du mig? Oh, svara mig. Ska vi famla hela kvällen och sen gå till skilda ställen? Och rör jag dig, vill du vara med mig? Har du samma lust som jag har? Var du ensam för som jag var? Snälla svara mig. Svara mig. Hon hatar dessa frukostar som kom i åratal. Förutom sprida meningar är tystnaden total. Bara tidningens pressen, falnande aptit. De vet vart de vill komma, men går vill på vägen dit. Hör du mig? Oh, svara mig. Du har tagit mig för given. Jag har känt mig överbliven. Och rör jag dig, vill du vara med mig? Ska jag skrika, ska jag gråta? Kan vi glömma och förlåta? Ska jag gå? Finns det något kvar inom dig som vill ha och tycker om mig? Den här svara mig. Ska jag gå? Ska jag gå?